För en stein där med en stor där. Det var stor den Hasse. Ja. Den väger många tonnen. Ja. Den är inte lätt att få bort. Hur ska jag få bort denna? Det måste bli dynamit där. Här måste jag. Nu måste jag göra något. Ja, det måste du. Ja. Har du någon idé hur det ska gå till? Ja, inte en aning. Men jag dammar hela Sävsjön, ja. Ja. Det kan bli katastrof för hela Avika, det vet du. Ja, jag har ju tippen. Ja, det är sant, ja. Masseberg. Men hur kan det påverka din... Hur kan det påverka... Ja, Masseberg, ja. Ja, men Hasse. Ja. Var det därför du brann upp huset för det på grund av stenen, eller? Nej. Men det gör jag ungefär som jag har tand och bra med. Laddaren stigen ligger. Ja, men Hasse, det kan inte påverka din tomt där, vet du, och det brann inte det huset. Kan det påverka det, men du? Ja. Va? Ja, det må ha reda på. Hur ska det kunna påverka det långt dit, vet du? Hur kan du ta det? Det går inte alls, vet du. Det tror jag inte på. Det kan inte påverka din... Han har miljö, säger du. Ja, miljö, ja. Ja, det är miljö. Ja, det är dålig miljö, det vet jag. Ja, när jag dammar upp. Det är ingen miljö, heter det. Hela kanalen. Hela kanalen, ja. Med svanen och sånt. Ja, det är rätt i. Det kommer en häst där borta. Är det en häst som kommer här? Är det en häst, eller? Du sa en häst, ja. Är det din häst, alltså? Du som äger hästen där, ser du hästen där? Ja, ja. Vad fan har du stenen? Den ligger. Ja, han ligger där nere i alla fall. Ja. Ska vi ta... Ta det. Ja, jag kan ha kolla på att han ligger och dammar upp. Ja, men Hasse, det påverkar inte... Jo, det påverkar. När jag kollar på mig att jag... Ja, sån ja. Ja. Och detta är bara miljö där. Ja, men då såg du Hasse, jag var inte feg, jag kom till dig, jag sa det. Jag var inte feg, så jag kom. Hasse, ska vi ta med oss hästen? Ska vi ta med hästen där, den hästen där? Ska vi ta hästen där? Ska vi ta med oss den hästen där? Har du ingen plats? Ja, du, där finns det. Vi tar med oss hästen där. Ja, där han har köpt detta. Hästen? Han har rasen på detta. På den stenen ligger det. Han har, ja, rasen han har. Vad heter han du? Jag har ingen aning. Nej, han har köpt huset. Vad har han köpt för något? Ja, han har köpt. Sten? Ja, hur mycket var det värt? Många tusen kanske det. Det fick väl 10 000 för sten. Fan, att det ska vara för han har det svårt. Ja, men, ja, jag skiter. Vi går hem. Har du ingen viska hemma hemma? Alltså, vodka. Så går vi hem och tar en... Nej, jag har vin bara. Bil? Ja. Vi har en bil hemma. Nej, det var inte bil, väl? Nej, nu ser du att han är jävla. Ja, det kan vi inte ha. Vi får gå på här. Vi får inte gå på vägen. Hasse, vi går hem. Hasse, vi går hem. Men då såg du, Hasse. Hasse. Då såg du, jag var inte feg. Jag kom ju. Ja, jag var bra. Ja, jag kom. Ja, jag fick bevisa. Feg har jag aldrig varit, vet du. Feg kan man inte vara. Här är inget fege folk här, vet du. Vi är vikingar, du och mig. Ja. Va, det är vi. Jag har varit på en tur med en gång. Ja, men då ska jag skicka det här. Vem ska hjälpa oss med den? Kommunen eller polisen, vad tycker du? Ja, du. Vem ska hjälpa oss? Nu? Va, vem ska vi... Ja, klagar du på mig? Nej, nu kan du inte klaga på dig. Här ska jag klaga på dem. Ja, visst fan, ni må bara oss den. Ja. Hasse, se på dig, säg här i tunnelen. Vem är det som ritar det här, du? Vem är det som har ritat här i tunneln? Se här, alla ritningar. Fint det här. Det var snyggt det här. Så du? Joj, så det. Ja. Så här. Målningen här. Så här nu. Ja. Det är snyggt, här. Det är målningen. Fy fan, här var snyggt du. Ja, jag har du med målningen. Är du som har målat, Hasse? Nej. Vem har gjort det, du? Det var ingen annan. Nej, det var märkvärdigt. Jag har inte sett det förut. Det är ju kunstgalleri. Det är riktigt. Ja, visst fan, vad står det här? Alltså, vad står det här? Jag kan inte läsa det. Vad står det? Rababla. Vad fan betyder det? Nej, det var skumt här. Det var snyggt då det. Sånt kom vi haft i sågrunden. Det var jävla snyggt det här. Så här må vi kika på. Då kommer vi nu ha något sånt. Det var något så lys upp. Det här är kul så. Va? Har du något här? Vem som står och känner han där?
Nej, ingen känner hon hem. Men då går vi hem, Hasse. Jag bor i Kökeby i skolan. I skolan? Nej, jag bor i Kökeby. Ja, men då... Du bor i skolan och i Vänning. Har du målat skolan? Vem har gjort det? Ingen. Har du målat skolan då? Jag har inte hållit 150 000. Nu är det rent. Ja, nu går vi hem här så tar en whisky vi. Ja, vad tycker du? Ja, jag vill. Ja, jag vill.